Putsen har den viktiga uppgiften att skydda byggnaden eller till exempel muren från vädrets påfrestningar såsom fukt, regn och vind. Men putsen har också genom århundraden varit en viktig detalj för byggnadens exteriör då den kan skapa många olika vackra uttryck. En rätt konstruerad putsad yta med rätt typ av putsbruk håller normalt väldigt länge och kräver lite underhåll. Så var noga med allt från de teoretiska förberedelserna till det praktiska utförandet. På ett murat hus är det ju vanligt att man putsar fasaden. Men en putsad fasad kan man i stort sett få på alla typer av byggnader, även det byggda med träregelstomme. Det man då först måste skapa innan själva putsen appliceras är då ett putsbärande skikt. Ett sådant kan man skapa till exempel med hjälp av de traditionella vassmattorna eller med Finlands lite mer avancerade fasadputssystemen, vilket då också kan bidra till både en bättre ventilerad och isolerad fasad. Det finns många olika sätt att putsa på och olika putsbruk. En putsad yta är nästan alltid uppbyggd av flera olika putslager där det hårdaste bruket, kallat grundningsbruk, hamnar längst in, det vill säga närmst väggen. Nästa putsskick som hamnar på grundningsbruket kallas för stockningsbruk. Stockningsbruket kan i detta skede rivas till en färdig yta och då målas på med avsedd färg. Alternativt läggs ytterligare ett lager med någon typ av ytputs på stockningsbruket. Putsbruken delas in i olika tryckhållfasthetsklasser som då benämns med CS4 till CS1. Och där då CS4 är den hårdaste produkten medan CS1 är den mjukaste. Men i Sverige använder vi även bokstäver från då A till D, likt murbruken, och där då A står för den hårdaste produkten. Vad som gör ett putsbruk hårt eller mjukt beror på mängden och typen av bindemedel. De vanligaste bindemedlen är cement eller kalk, men kan också vara en blandning av dessa två just för att få de här mellanhårda produkterna. Så enkelt uttryckt kan man säga att de hårdaste putsbruken är mer eller mindre rena cementbruk, de mjukaste bruken är rena kalkbruk, men de vanligaste putsbruken är faktiskt en blandning av dessa bindemedel. Hårdheten hos ett bruk styr normalt sett även andra egenskaper hos produkten, där det hårdast med mest cement i sig är tätare, absorberar fukt och vatten mindre, men klarar rörelser sämre samtidigt som det krymper mer vid härdning, vilket kan resultera i torrsprickor. De mjuka bruken däremot är mer diffusionsöppna, klarar betydligt större rörelser, krymper mindre vid härdning men är betydligt mer känsliga för vatten och mekanisk åverkan såsom stötar och slag. Finja har ett brett och komplett sortiment av putsprodukter, men jag har valt ut 5 stycken här som vi ska titta lite närmare på. Cementbruk A och grundningsbruk A är 2 produkter som har mycket cement i sig och lite eller inget kalk alls. Det gör de här till de absolut hårdaste och starkaste putsbruken av de här 5. De här produkterna de är nära besläktade med varandra, men de har ändå olika användningsområden. Cementbruk A är lite av en allround-produkt, men är framförallt framtagen för att användas som stockningsbruk. Den är perfekt för till exempel socklar på hus och på kalla konstruktioner såsom murar och grindstolpar, då den klarar fukt, regn, frost och stötar bra. Bruket kan även användas till murning på väldigt väderutsatta ställen och till murning av mycket hårda och icke-sugande material såsom natursten och glasbetong. Bruket går även att grunda med men kommer inte kännas lika smidigt som grundningsbruket. Cementbruk A är inte pumpbart. Grundningsbruk A är däremot pumpbart och ett riktigt smidigt bruk att grunda med, vilket också är brukets enda användningsområde och därmed också det vanligaste bruket att grunda med. Nästa produkt är Fiberputs B. Det här är ett pumpbart putsbruk som är lite nischat då det endast ska användas på underlag av just lättklinker tillsammans med ett glasfibernät. Bruket ska slås på i 2 lager men med samma produkt. I det första putsskiktet ska då glasfiberväven appliceras. Och man kan då se det här som en armerad grundning. I nästa putslager eller putsskikt, ja, då väljer man då kanske att filta den ytan för att få en färdig yta som man kan välja att måla på. Alternativt slår man på ytterligare ett lager med någon typ av ytputs. Puts- och murbruk C är ett kombinationsbruk som kan användas till både putsning och murning. Dock ska det inte användas till murning av bärande konstruktioner för att det är lite för mjukt. Men fördelen istället är att det klarar större rörelser. Bruket är i första hand ett putsbruk, lik släktingen putsbruk C, och kan mycket väl vara det mest använda av alla putsbruk. Ett mycket vanligt sätt att putsa väggar av till exempel lättklinker, betonghålsten eller tegel är att grunda väggarna med grundningsbruk A.
Man nätar sedan vissa delar eller hela ytan med ett galvaniserat putsnät och sedan lägger man stockningsbruket med putsbruk C som är pumpbart eller med puts- och murbruk C som istället måste handslås. Detta klassiska tillvägagångssätt kallas för tjockputs. Det sista och det mjukaste putsbruket är då det hydrauliska kalkbruket. Det här får då bokstavsbeteckningen D och tryckhållfasthetsklassen CS1. Det är ett rent kalkbruk som består av både hydrauliskt och släckt kalk. Vanligaste användningsområdena är putsning och lagning på äldre byggnader byggda före 1950. Att man normalt använder mjuka kalkbruk till äldre byggnader beror helt enkelt på att man vill använda ett så likt bruk som originalbyggnaden byggdes av för att inte ändra på byggnadens förutsättningar. Så ska man då laga puts, ja då är det av yttersta vikt att man tar reda på vad det befintliga underlaget består av. Här kommer några tips på vägen. Är huset putsat före 1950, ja då är det med stor sannolikhet en ren kalkputs. Är det inte en ren kalkputs, ja då är det med stor sannolikhet en kalkcementputs. Och det man då kan se framförallt är skillnaden på färgen, då kalkcementputsen har lite cement i sig och är därför gråare, medan kalkbruket är nästan vitt. Jag hoppas denna film lättare kommer hjälpa er att hitta rätt putsbruk till era framtida fantastiska byggprojekt. Ni hittar Finjas arbetsbeskrivningar, mer information och fler filmer på finja.se.